Tjenare! Bengt Sonnert här, med Sargon Röja från The Gambling Cabin. Vi har ytterligare en spelidé i Allsvenskan, inte bara en spelidé, utan vi har faktiskt en dubbel på gång här. Och vi hittar dem i 17.30-matcherna på söndag. Och vi börjar med Mjällby mot Djurgården, vad tänker vi där? Det stämmer, det stämmer, och eh, det är ju så här med två omgångar kvar av vårt kära Allsvenska, så är det Viktiga placeringar på spel. Djurgården har nu med två matcher kvar eh, allt i egna händer och säkra en Europaplats. De möter alltså ett Mjällby borta, ett Mjällby som har varit bra i årets allsvenska. Men jag tror inte att Djurgården eh, släpper in varken Häcken eller Norrköping längre. Djurgården till 1.90 är taget tillsammans mm. med matchen Sirius-Elfsborg. Där har av någon anledning Elfsborg blivit riktigt stora favoriter. Att stå i dryga två gånger pengarna borta mot Sirius, det, det går jag emot. Jag tar Sirius plus 0,5 till 1,85 och slänger in de här båda i en dubbel som ger över 3,5 gånger pengarna. Mm, härligt! Och jag vill välja alltså att spela ettan och krysset här också för får man lite, lite högre odds på Unibet, bättre återbetalning på ett kryss 2 marknaden just här. Så att, ja, kolla in det där och jobba in dubbeln allihopa. Så ha det fint och lycka till!